Ja, mycket enkelt. Han är en utsökt romanförfattare som redan tidigt utvecklade en egen stil. Och den känner man igen ganska snabbt. Det är en återhållen stil som inte söker några effekter. Det är en nästan mjuk stil. På en gång sträng och mjuk. Men förra året då så var det en väldigt kontroversiell vinnare. Är det så att då sa man att ni hade utvidgat definitionen för vad som är litteratur? Är det så, eller var det en engångsföreteelse? Nej, många betraktar de två tidigare årens val som järva, och det får folk gärna tycka. Du tycker akademin bara är trevligt, men det var inte tänkt så, utan förra årets pris gick till en av vår tids största poeter. I år går priset till en av vår tids största romanförfattare. En del säger att ni har varit lite fega i år för att ni fick så mycket kritik förra året. Stämmer det? Jag har aldrig sett det som att vi fick särskilt mycket kritik. Däremot så genererade vårt val mycket debatt i många olika länder, och det tycker jag var en hälsosam debatt som handlar om vad är litteratur. Och många tyckte att akademin skulle lägga ner, och andra tyckte att det här var ett av de bästa valen på mycket länge. Vad har den här författaren betytt för litteraturen? Du menar årets författare? Ishiguro är intressant på flera sätt. Hans romaner handlar om förhållandet mellan nuet och det förflutna. Han skriver alltid, han utgår alltid från en enskild individ som han sen sätter in i ett större sammanhang. Och sen med sin mycket diskreta och mycket precisa och mycket konkreta prosa så frammanar han ett drama som ligger i det förflutna. Det kan vara ett helt skede. Det intressanta är kontrasten mellan det han berättar om, dramatiken i det han berättar om som kommer fram mellan raderna, och den här mycket tillbakahållna prosan. Det är det ena. Det andra är att han skriver, det är lite grann som en blandning mellan Jane Austen och Kafka. Om du blandar de två osannolika storheterna så får du Ishiguro i ett nötskal. Så du har å ena sidan en sorts comedy of manners och en mycket insiktsfull beskrivning av hur samhällen och små gemenskaper fungerar. Å andra sidan den här överväldigande känslan av tillvarons absurditet, den normala tillvarons absurditet.